Ja, nu är det faktiskt inte det. Och vi kommer att ta in en liten tåg. Tyvärr så är det inte räknat ut som jag riktigt klar än hur det slutar. Men jag har i alla fall fått fram en seger. Men vi kommer att ge alla ett litet pris. Samma pris. Segrarna får och en pokal i respektive. Så jag vill börja på att få fram Flyers 1.
Vi avslutar med vinnarna för division 2. Team Bengt! Thank you.
Kvinnan här, efter fallen framför, den utstämmande, blev Umeå. Thank you.